Välkomna till Agenda. EU-valet står i fokus. Ikväll. Det är två veckor kvar. och På många håll runt om i Europa så växer missnöjet med den Europeiska unionen. I studion nu utrikesminister Carl Bildt och vänsterns partiledare Jonas Sjöstedt. Välkomna. Hit, båda två. Carl Bildt, du varnar för en farlig Europafientlighet inför EU-valet. Ja, jag menar att vi befinner oss nu i en mycket utmanande situation för hela Europa, för den europeiska säkerheten. Det vi ser inträffa i öst med det ryska agerandet gentemot Ukraina, det visar de faror vi har med ett instabilt Europa. Då behöver vi tydligare än på väldigt mycket länge ett starkt europeiskt samarbete, inte minst när det gäller freds- och säkerhetspolitiken, och där jag är jag oroad över att krafter går hand i hand i land efter land för att försvaga och splittra det europeiska samarbetet. Det gläder en man långt österut när han försöker splittra Europa. Putin. Ja, det kan väl vara en möjlig teori mm. i den sammanhanget. Mm. Men alltså, på uh. vilket sätt bidrar alltså partier som vill lämna EU som Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna till den här utvecklingen? Menar du? Det är klart att de gör det, för de försvagar Europa. och det, De försvagar det europeiska samarbetet, gör de ingen hemlighet av, det vill de. De vill ju att vi ska lämna både Jonas och Jim Åkesson, Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna vill ju att Sverige ska lämna det europeiska samarbetet. Och det mönstret ser vi ju i flera olika länder. De vill underminera möjligheterna till ett europeiskt samarbete i ett läge där, enligt min mening, detta samarbete mm. kanske är jag... viktigare än på uh, Jag Jonas Sjöstedt? Ukraina är ett bra exempel på EUs svaghet och dubbelhet. Kan man säga. EU har fördömt den ryska aggressionen, och det är bra och nödvändigt. att göra. Samtidigt fortsätter EU-länder att exportera vapen till Ryssland. Man skickar två budskap samtidigt. Det är industrins vinster det är girigheten som går först. Och det dominerar EUs politik. Vi kan se på Den stora krisen som är själva grunden till att kritiken mot EU växer. Miljoner blir arbetslösa och fattiga. Vad gör EU Man går in och räddar bankerna, men lämnar ungdomarna i sticket. Vad ska de tro? Vad ska de hoppas på? De här människorna? Vi kan se på Det nya Handelsavtalet med USA... Vad är det EU skriver in? Man vill in Att storföretag ska ha rätt att överpröva demokratiska beslut. Och om man bygger en union- Om på den här kalla politiken som lämnar människor i sticket och som bara tänker på företagens vinster då växer också främlingskapet inför en sådan union. Och det måste man ta på allvar. Man kan inte vifta undan det och säga att det är några extremister eller något man inte ska lyssna på mm, det. Innan vi går vidare så skulle jag vilja säga att det finns en sak som Jonas och jag är överens om. Och det är att det är viktigt att rösta i det här valet. Oavsett mm. vad man tycker. Det är ett viktigt demokratiskt val och alla bör utnyttja sin möjlighet. Men sen säger Jonas: kritiserar EU för att EU är för svagt om Ukraina. Och att vi inte kan tvinga till exempel Frankrike, Italien och Tyskland att sluta sälja försvarsmaterial. Jag håller med om detta. Jag vill ha ett starkare utrikes- och säkerhetspolitiskt samarbete i Europeiska unionen. Vi arbetar för detta. Men att då försvaga det ytterligare. I ett läge när land efter land säger att det är ett starkare samarbete som vi behöver för den fred och den stabilitet. I ett läge där, jag tror att du känner det också, människor är oroade. Vad inträffar? Splittrar vi då Europa? Försvagar vi Europa? Vilket din politik leder till och Sverigedemokraternas politik leder till jag... och hypernationalisterna i Storbritannien alltså, leder jag, jag till. Jag tycker kan... är du kan ja, sl sluta med att klumpa ihop folk och överdriva retorik. Jag förväntar mig mer av en utrikesminister. Ja. Jag, tycker, jag vill diskutera vilka värderingar man bygger samarbete på och hur framtiden ser ut. Och ta det stora, stora fiaskot i EU, den Europeiska valutaunionen som du mm. förespråkade. Det är en valutaunion som har bidragit till och skapat en enorm ekonomisk kris. Och när sen den ekonomiska krisen kommer då tvingas människor att emigrera i hundratusental. En del av dem hamnar här i Sverige. Många av dem utnyttjas på den svenska arbetsmarknaden. Vi vill ge de här människorna rättigheter. Kollektivavtal. Vi vill ha en politik som inte bara använder alla pengarna till att rädda bankerna och det finansiella systemet och deras ägare utan som faktiskt ger grekiska och portugisiska ungdomar lite framtidshopp. också. Den politik du och KU står för det är en kall, hård högerpolitik. Och ser man inte det här, hur det drabbar människor, den grekiska kvinnan som inte får sjukvård därför att inte har en försäkring längre. Då kan man inte begripa varför motståndet växer mot Det Finns EU. inte problem i EU? Det är klart att det finns många problem i Europa. Det är därför vi behöver mer samarbete. Vi har ju en klimatutmaning i världen som vi inte klarar av mer samarbete. Och sen finns det, som Jonas säger, det finns ju länder som har misskött sin ekonomi gravt. Och de har försökt att hjälpa Grekland till exempel. Sverige har inte misskött sin ekonomi. Vi går bra. Men det är beroende på den nationella ekonomiska politik som man för. Men sen återvänder till huvudfrågan. Det är faktiskt så, Jonas, obehagligt som sanningen är, att i Europapolitiken så är Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna närmast siamesiska tvillingar. Och tittar vi på röstmönster i Europaparlamentet är det samma sak. Nej, det är helt fel. Fjärde... Jo, men... tvillingar. Det, här, det här är en sorts unken två veckor före valet liksom retorik. Nej. Vi står för allt det som Sverigedemokraterna inte vi, vi, ja, vi står för en human flyktingpolitik, vi står för kvinnors rättigheter vi står för hbt-personers rättigheter, mm. allt det som mm. de inte står för. Och just eftersom. Det finns rasistiska partier som försöker profitera på EU-motståndet. Det schysta, progressiva EU-motståndet EU som vänstern står för Det är viktigare än nånsin. Därför är det så viktigt att det blir vänstern som blir vinnare i valet. Därför att Ni har försatt Europa och EU nu i klistret. Nu är det Bildts tur att svara. Nej, men det är ju rätt som Jonas säger, det är klart HBT och sånt, det finns skillnader mellan Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna, rättvisa måste det vara. Jag talar om Europapolitiken. Ni är de två partier som vill att vi ska gå ur den europeiska unionen. Ni vill försvaga det europeiska samarbetet i en tid när vi behöver det som allra mest. Jag tittade på röstningsmötet bara de senaste veckorna i Europaparlamentet om Ukraina. Sverigedemokraterna sitter ju inte nej, i Europaparlamentet. Nej, men andra sitter, jag ska återkomma till det. Ja. Den 4 april så röstade vi angående eller de, röstade, angående de handelslättnader som vi ska göra snabbt för att hjälpa Ukrainas ekonomi. Där ställde sig Vänsterpartiet och högerextrema UKI, på sånt, och Nationella fronten ställde sig utanför. detta. Den 16 april röstades Europaparlamentet att kraftfullt fördöma den ryska annektionen av Krim. Vänsterpartiet och de högerextrema ställde sig vid sidan av det beslutet också. Nesiga, mesiska Nej. tvillingar alltså, i de här frågorna. Sen skiljs ni i andra frågor, ja. det håller jag med er. om. Alltså, jag jag det ska säga att din argumentation är, är djupt oärlig just nu. Det är för att det du inte berättar, det att vänsterpartisterna minuten före röstade för en annan resolution mm. som tydligt fördömde ryska agerandet. Lämna, lämna, vä lä lämna, lämna den här argumentationen, tycker jag. Och se på vad som händer ute i Europa. Hade du fått som du hade velat, om vi hade blivit en del av euroområdet- då hade vi kunnat vara i mycket djupare, mycket djupare ekonomiska problem. Vi skulle ha högre arbetslöshet. En sund EU-skepsis är den bästa politik som vi kan ha. Vi behöver ett socialt protokoll för löntagarna. Vi behöver inget frihandsavtal med USA som ger företagen rättigheter på demokratins bekostnad. Vi behöver folk som står upp för kvinnors rättigheter, för HBT-personers rättigheter. Och det kan man knappast anklaga Gunnar Men dig, för att göra. Jonas Sjöstedt, jag får fråga dig. Nu när vi har krisen i Ukraina, har inte det ändå- att det är bra att stå tillsammans. Alltså, vad är alternativet till samarbete? Jag tycker att Sverige ska vara militärt alliansfri. Carl Bildt vill att vi ska gå med i Nato. Jag tror att spänningen skulle öka i Europa om vi går med i Nato. Jag tycker att vi ska ha en egen självständig vi... röst i utrikespolitiken inte bara vara ett eko av Washington och Bryssel. Jag tror att det är bra för säkerheten i Europa. Jag tycker att vi ska ha en vapenexportpolitik som gör att vi inte exporterar vapen till diktatorer. Så jag tror att vi kan spela en bättre roll med en egen röst i världssamfundet. Bildt. Vi är med och formar den starka europeiska rösten. Imorgon vitt jag sätter på planet till Bryssel, träffar de 27 andra utrikesministrarna. Schweiziska utrikesministern kommer dit också. Och då ska vi diskutera den gemensamma europeiska politiken för att möta det som är en av de allvarligaste, den allvarligaste krisen vi har haft i Europa för säkerhet och fred på 20 år. Där sitter vi tillsammans. Och det är inte för att vi underordnar några diktat. Vi är med och formar den europeiska politiken. Skulle Europa splittras? Alla länder springer åt olika håll, säljer sina vapen, gör sina uttalanden, gör sina avtal med Putin. Vem skulle det glädja? Det vet både du och jag. Och du vet var problemet ligger i Europa idag. Du vet att det är bara samarbete som gäller. Då är det faktiskt så att du företräder ett av de två partier i Sverige så vill att vi ska lämna detta samarbete. Och Det ärligt, menar jag. Det skulle ge oss ett farligare Europa. Det är inte någonting vi ska ha. Nej, alltså det är inte så att ett land som Norge skapar ett farligare Europa för att inte de är med i EU. Det är faktiskt ett <laughs> jo, vad vi behöver det är ju en politik som faktiskt minskar EUs makt. Ta det här med att man utnyttjar löntagare på den svenska arbetsmarknaden. Jo, men... Ni gör ingenting för det. Vi står upp för deras rättigheter. Mm. Du vill ha in oss i en valutunion som faktiskt inte fungerar. Sen har ni backat upp en politik som har gjort allt för att rädda bankerna men har lämnat ungdomarna, välfärden och arbetsrätten inte... i sticket. Det är men... det som det här valet det handlar om, Nej, det är inte det det handlar om just, just, just det här och vår diskussion här handlar om freden och säkerheten i Europa. Och blir det bättre om vi samarbetar mera, och det anser jag att det blir. Blir det farligare om man splittrar och försvagar det europeiska samarbetet? Och Det menar jag. Och jag menar att Ukraina har visat att det här är ett viktigt val. Det är viktigt för freden och stabiliteten i Europa. Det är viktigt att Sverige har en röst, det är viktigt för, att vi är med. Jag vill bara fråga Till sist, ja. Storbritannien, där finns det ju en diskussion om att lämna EU. Vad säger du om den? Det finns i flera olika länder. Jonas finns ju här. Så att att säga. Ja, jag tycker det är farligt. Det är ingen tvekan om att det skulle bli ett farligt Europa. Vill du gå Europa. den vägen? Ja, alltså jag tror att om inte EU skärper sig så kommer vi få den debatten i Sverige också. Jag röstar nej till medlemskapet och har aldrig ångrat det. Och Jag vill minska EUs makt. Jag vill inte ha Europas förenta stater. Jag vill inte ha en president. Men jag avskyr den rasism som sticker upp ansiktet mm. runt om i Europa i skuggan av den här krisen. Och Därför är den progressiva EU-kritiken så viktig i det här valet. Där sätter vi punkt för den här debatten. Tack båda två för att ni kom hit.